Karsten Almqvist, TV4. Jag hoppas att jag har mina största framgångar framför mig. Men jag är väldigt stolt över där vi befinner oss idag som ett av Europas mest digitalt transformerade tv-företag och ett av de mest lönsamma. Och det handlar uteslutande om mina duktiga medarbetares förmåga att våga omfamna förändring, våga acceptera att förändring är den nya konstanten. Och att vi tillsammans har utmanat en historiskt sett väldigt lönsam grundaffär, utmana den, slita och dra i den för att idag vara större och mer lönsamma än vi var när vi började. Min största motgång, det är en ganska lång lista över sådana, men om man ska välja något så i början av min yrkesbana så hade jag en förmåga att blint bara försöka verkställa uppdrag, instruktioner som kom uppifrån istället för att faktiskt våga ställa en följdfråga, till och med våga opponera eller ifrågasätta det som man ville att jag skulle göra. Och det blev ganska dyrköpt innan jag förstod att det måste man göra som chef.